Igång värmen, då ska jag tända, och då finns det ingen gas, så då funkar det att stänga av, och på det igen. Rankeball, hur fan är det varmt här eller? Jag ska plantera igen. Det är som en halsduk och fan, det är Scarface. Vad säger jag? Det är en kamera, du kan snagga, de tar. Helva. Why this heart of mine is black, I refuse the solution. Walking over shows for you. Han är lite emotional. Du kan röra dig också. Vad fan säger du då?